Kongresskamrater, jag vill på förbundsstyrelsens vägnar hälsa er kongressombud, förbundsmötets ledamöter, revisorer, svenska och utländska gäster och all personal naturligtvis välkomna till vår Livsmedelsarbetareförbundets 20:e ordinarie kongress. Jag är säker på att det här blir en minnesvärd vecka där vi debatterar med högt i tak och där vi också pekar ut färdriktningen för framtiden. För 4 år sedan samlades vi i Umeå på kongress. En del av er var med som ombud redan då, men för hela 86% är det här den första kongressen. Och det pirrar säkert lite i magen på en del av er. Och för dig som är här för första gången eller på kongress för första gången så kan ju hela den här inramningen kännas väldigt formell och pampig. Men tänk då på att kongresspresidiet som vi snart ska välja, de gör allt i sin makt för att just ditt förslag ska behandlas på bästa sätt. Och om du känner hjärtat fladdra lite grann när du står i talarstolen för första gången, så tänk på att du befinner dig bland vänner. Du befinner dig bland vänner som vill lyssna på just dig och få reda på vad just du tycker och tänker. Förutom er ombud så består kongressen av ledamöterna i förbundsmötet, förbundsstyrelsen, lokala och centrala ombudsmän och våra revisorer. Men vår kongress tilldrar sig också intresse från omvärlden. Bland våra internationella gäster finner vi generalsekreterare Ron Oswald från IUL. Och Ron kommer att tala till kongressen lite senare. Välkommen Ron. Från IUL kommer också Barbro Bodin från huvudkontoret i Genève. Vi gästas också av regionalsekreteraren för Asien, Hidayat Greenfield, och från Afrika, Adwa Sakai. Hjärtligt välkomna ni också. Men vi har ytterligare 2 gäster som har anlänt idag. Det är 2 kamrater som efter den arabiska våren tillsammans med andra arbetskamrater bestämde sig för att bilda en oberoende fri fackförening på Mondelez i Alexandria. Ett craftföretag kan vi väl säga. Och för det så fick de sparken. De blev av med jobben. Och 2 av dem är här idag. Och Ron, jag är säker på att Ron kommer att ta hela det här fallet mer i detalj när han pratar lite senare. Vad vore en kongress utan våra nordiska vänner? Det känns glädjande att kunna hälsa välkommen till Ole Velast och Tage Arentoft från danska födevaruförbundet NNF. Georg Hansen från Färöarnas Arbeiderförlag. Hanne Holgard från 3F i Danmark. Jan Egil Pedersen från våra norska vänner i NNN. Veli-Matti Kuntonen, Henry Lindholm, Eija Ojanen och Marjo Lustarinen från vårt finska systerförbund SEL. Våra svenska gäster består av Veli-Pekka Säckele från IF Metall, Per-Olof Sjö från GS, Therese Govelin från HRF, Per Holmström Kommunal, Peter Hellberg och Ove Renkse från Unionen. Från LO kommer en annan gammal kär figur, Mikael Nilsson, Ylva Törn och Anders Bergerus från Socialdemokraterna. Vi gästas också av Henrik Ask från LO, TCO, Rättsskydd, Sune Rosdahl och Anders Olsson från Folksam och naturligtvis vår auktoriserade revisor Sune Jonsson. Och senare under veckan så kommer vi också att få förmånen att lyssna på tal av LOs ordförande Karl Petter Thorwaldsson och Sveriges nästa statsminister Stefan Löfven. Och sist men inte minst så vill jag också, utan att räkna upp er, hälsa ett speciellt välkomna till våra pensionerade lokal- och centralombudsmän. Ja, kongressdeltagare, vi har en spännande och arbetsam vecka framför oss nu. Vi ska behandla 161 motioner. Vi ska behandla 4 rapporter.
Vi ska behandla förslaget till nya stadgar och naturligtvis programförslaget som också är temat för kongressen, mat, makt och människor. Och sen ska vi också välja förbundsledning, förbundsstyrelse, ledamöter i förbundsmötet samt revisorer och valberedning. Och naturligtvis så ska vi också se till att kongressfesten blir skoj. Det tycker jag vi ska lova varandra. Det kommer att bli en arbetsam vecka, men å andra sidan så vet jag också att det inte finns mycket som slår känslan av samhörighet eller det välbefinnande som infinner sig när vi gemensamt stakar ut nya mål för vårt fackliga arbete. Med de här orden så förklarar jag också Livsmedelsarbetareförbundets 20:e ordinarie kongress öppnad. Under kongressperioden så har många fackföreningskamrater lämnat oss i sorg och saknad. En del efter ett långt yrkesliv, men en del allt för tidigt med mycket kvar att göra och strida för. Vi har alla kamrater som vi minns och som vi tänker på i en sån här stund. Alla med sin historia och alla lika saknade kamrater. Låt mig här nämna några som i sina förtroendeuppdrag betytt mycket för många av oss. Olof Oskarsson blev lokalombudsman i Värmland redan den 1 maj 1964. Olof pensionerades långt före många av oss ens blev engagerade i Livs. Olof gick bort på sin 100:e födelsedag i februari 2011. Betty Krok gick bort blott 54 år gammal i oktober 2009. Betty valdes in i förbundsstyrelsen under kongressen 1991 och anställdes som ombudsman i Göteborgsavdelningen den 1 oktober 1995. Alf Öhman avled 79 år gammal i september 2009. Alf blev lokalombudsman i avdelning 57 i Luleå den 1 juli 1976. Sonny Lindholm hade precis fyllt 79 år när han gick bort i november 2009. Sonny blev 1948 medlem i förbundet och anställdes som lokalombudsman den 1 juli 1962 i avdelning 58 Ljungsbro. Han avslutade sin karriär i sin kära avdelning 2 Helsingborg. Alvar Blom avled i augusti 2010, 87 år gammal. Alvar blev lokalombudsman den 1 oktober 1966 innan han 1973 plockades till förbundet för att förhandla och ansvara för bageriavtalet. Alvar blev sedermera både förbundssekreterare och andra ordförande. Evert Kajhammar gick hastigt bort i juli 2011. Evert började som lokalombudsman i augusti 1975 och kom senare till förbundskontoret. Först som förhandlare och sedan som förbundssekreterare och andra ordförande fram till sin pension 2001. Evert blev 69 år. Sist vill jag också nämna Ingmar Kjär. Ingmar gick hastigt bort den 7 maj 2012, endast 55 år gammal. Trots sin unga ålder hade han mer än 30 års arbete inom Livs bakom sig. Ingmar hann med att vara klubbordförande på Marabou. Han var koncernfackets ordförande och han var också ordförande för avdelning 4 i Stockholm. Och sedan 2005 så var Ingmar ledamot i förbundsstyrelsen. Kongressledamöter, normalt brukar vi hålla en stunds tystnad för att hedra bortgångna kamrater. Men jag har alltid tyckt att det egentligen är en konstig sedvänja. Ingen av dem jag räknat upp var ju speciellt tystlåtna av sig. De var alla hårt arbetande fackföreningsledare som inte tvekade att göra sin röst hörd eller kliva fram när det blåste snålt. Och jag föreslår därför att vi istället hedrar dem med en lång sista applåd för allt det de har gjort för oss.
Kamrater, för 4 år sedan behandlade kongressens förbundsstyrelses förslag till förändrad organisation. Det beslutet bottnade i ett kongressbeslut från 2005 där vi tillsatte en utredning efter att ett antal avdelningar motionerat om att vi borde se över både arbetsformer och struktur i förbundet. Förbundsstyrelsen beslöt dock att inte genomföra uppdraget som en vanlig traditionell utredning där ett antal personer fick tänka till och komma med förslag. När arbetsmetoden blev istället att involvera så många medlemmar och förtroendevalda som möjligt i en öppen process som så småningom skulle vägleda förbundsstyrelsen när man skulle formulera ett förslag. Visserligen mera jobbig metod, men också en metod som ledde fram till ett väldigt radikalt förslag till ny organisation. Ett förslag som förmodligen inte hade sett dagens ljus i en traditionell utredning. Och fokus för de breda diskussioner som fördes på alla nivåer i förbundet, det var att skapa en organisation med så mycket medlemsnytta som möjligt. Mer verksamhet, mer demokrati och mer för pengarna. Under veckan ska vi behandla en rapport om den nya organisationen. Men låt mig redan så här i inledningen säga att i mina ögon så är den nya organisationen redan en succé. Den är inte helt perfekt i alla delar, och vilket naturligtvis syns i en del av de motioner som ni har skrivit till den här kongressen. Men den har på avgörande punkter definitivt levererat det vi vill ha ut. Vi har fått mera demokrati. Det visar inte minst er närvaro här. Nu har ju till exempel varje klubb rätt till ombud på kongressen. Ja, till och med de som arbetar på små arbetsplatser som inte har någon egen arbetsplatsklubb har ju möjlighet att utse sina kongressombud. Vi har också fått fler motioner än tidigare till den här kongressen. Det om något visar ju också på att vi är ett förbund där medlemmarna känner att det spelar roll vad de tycker och tänker. I undersökningar som LO gör har vi också sett spåren av ett livaktigt och starkt förbund. Var fjärde medlem i Livs har idag ett fackligt uppdrag. 25% av de som är medlemmar har tagit på sig ett fackligt uppdrag. Mer än hälften av medlemmarna i Livs uppger att de har varit på ett eller flera fackliga möten. Och det här är siffror och fakta som ju faktiskt gör oss helt unika i LO-familjen och förmodligen i hela fackföreningssverige. Medlemskapet i Livs ger också det bästa materiella försäkringsskyddet som finns. Förutom det så kallade LO-paketet med kollektiv hemförsäkring, barngrupplivförsäkring, fritidsförsäkring och en kompletterande gruppliv så har vi ju dessutom den bästa inkomstförsäkringen vid arbetslöshet. Inget annat förbund i fackföreningssverige har de generösa villkor i inkomstförsäkringen som vi har. Och när det gäller verksamheten så kan jag också konstatera att vi kunnat behålla antalet anställda ombudsmän trots att medlemsantalet minskat. Och ombudsmännen är ju viktiga därför att de är ju ute och förhandlar för våra medlemmar. Vi har också lyckats behålla nivån både på utbildningar och annan lokal verksamhet. Och det är faktiskt till och med så att vi med tanke på ett minskat medlemsantal utbildar relativt sett flera idag än i den gamla organisationen. Och sist men inte minst så kan jag också konstatera att den nya organisationen också levererar en bra ekonomi. För första gången på många år så har vi balans i intäkter och kostnader. Faktum är att vi bara de senaste 2 åren gjort ett överskott på nästan 28 miljoner. Pengar som nu förstärker vår strejkkassa och också ger oss möjlighet att satsa framåt. Men det finns också områden som vi måste bli mycket bättre på i organisationen. Och det jag framförallt tänker på är organisationsgraden. Den är idag alldeles för låg på många arbetsplatser. Och när den borgerliga regeringen införde den så kallade arbetslöshetsavgiften så vet vi alla vad som hände. I stort sett alla LO-förbund fick höjda avgifter för a-kassan och i vårt fall med hela 30%. Följden blev ju naturligtvis att många tyckte att medlemskapet blev för dyrt och valde att kliva av. 500 000 människor lämnade a-kassan och självfallet påverkar detta också anslutningsgraden till fackföreningarna
inte minst för vår del. Och många människor tror ju tyvärr också att kollektivavtal, lagar, det är något som bara finns. De inser inte att kollektivavtal, lönehöjningar och bättre arbetsmiljö, det är något vi måste kämpa oss till varje dag. Det är ingenting som arbetsgivarna bjuder på. Och här har vi en resa att göra gemensamt. Vi måste bli mycket bättre på att tala om detta på arbetsplatserna och med dem som vi vill ha som medlemmar. Vi måste vara tydliga när vi förklarar för människor vad som händer om vi skulle tappa förmågan att upprätthålla kollektivavtalen. Och vi måste bli tydligare på att berätta om att den enskildes enda garanti för drägliga villkor på arbetet, det ligger i kollektivets samlade styrka. Den här frågan är livsviktig för svensk fackföreningsrörelse. Och därför kommer vi också att ägna den stor uppmärksamhet under själva den här kongressveckan. Vi vet att det finns ungefär 38 000 livsmedelsarbetare i det här landet. Och låt oss därför lova varandra att vid nästa kongress 2017 så ska vi ha fått med dem allihop som medlemmar. Kamrater, för 4 år sedan så upptogs en stor del av mitt inledningstal av regeringen Reinfeldts massaker på de svenska trygghetssystemen. Jag uttryckte då stort hopp om att regeringen skulle falla i det kommande valet. Men tyvärr så blev det ju inte så. Vi har fortfarande en regering som vann valet på att prata om att man vill minska utanförskapet, men som nu ser till att de som blir sjuka i jobbet får bära bördorna genom kraftigt försämrade villkor enbart för att de rika ska få sänkt skatt. Vi har utbildningsminister Björklund som står för en skolpolitik där ungarna ska sållas och delas in i dugliga och odugliga i tidig ålder. En skola där man med militär disciplin ska peka med hela handen och säga till föräldrarna: dina barn duger inte till något annat än låglönejobb. Dina barn ska därför lära sig veta ut och hålla käft. Vi har idag en regering som slutat prata om arbetslinjen och istället släppt iväg arbetslösheten och i synnerhet ungdomsarbetslösheten som idag uppgår till 24%. Och därmed befinner vi oss bland de sämsta länderna i Europa. Vi har en näringsminister, Annie Lööf, som tror att det skapas fler jobb om bara ungdomar kunde sänka sina lönekrav med 1/4. Hon måste definitivt själv ha skolkat från historielektionerna i skolan, för den medicinen har prövats i många länder och den har visat sig vara felaktig. Vi har socialminister Hägglund, kristdemokraten, som är så upptagen av människors underliv och vem folk skaffar barn med att han glömmer sitt eget jobb. En socialminister som genom privatisering av apoteken tvingar pensionärer att gå studiecirklar bara för att kunna lära sig att hämta ut sin medicin. En socialminister som så totalt har missat sin roll att han inte förstår att hans uppgift är att bygga, inte riva ner välfärden. Vi har finansminister Borg, kamrater, som mitt i den största globala finansiella krisen tyckte det var viktigare att låna pengar till skattesänkningar än att investera för framtiden i svensk industri. Och vi har naturligtvis statsminister Reinfeldt som gång på gång trotsigt lägger armarna i kors över bröstet, skakar på huvudet och vänder bort blicken när bit för bit av den svenska välfärden försvinner. Vi har en statsminister som oblygt förklarar att den generella välfärden måste monteras ner. Vi har idag en regering som ser till att endast 13% av löntagarna får ut 80% i a-kassan om de blir arbetslösa. Vi har idag en regering som ser till att Sverige, enligt OECDs senaste mätningar, är det land i världen där inkomstklyftorna växer snabbast. Där andelen fattiga har ökat från 3,5% till 9% sedan 2006. Och enligt SCBs beräkningar är det framförallt sjuka, arbetslösa och förtidspensionärer som fått det rent materiellt sämre sedan 2006. Kamrater, vi har en regering som förhindrar facklig kontroll och som vägrar vidta åtgärder för att stoppa oseriösa arbetsgivares skojarmetoder för att lura hit billig arbetskraft från andra delar av världen. Fattiga människor som ska användas för att dumpa lönerna. Vi har sett det på välkända restaurangkedjor. Vi har sett det i de svenska skogarna, antingen i form av fattiga bärplockare från Thailand eller i form av fattiga skogsarbetare hitlurade från Kamerun.
Svensk fackföreningsrörelse välkomnar arbetskamrater från andra delar av världen. Men när de arbetar i Sverige så ska svenska kollektivavtal gälla och då ska svenska arbetsmiljöregler gälla. Fattiga arbetare från andra delar av världen har samma rätt till drägliga löner och en bra arbetsmiljö som svenska kamrater när de arbetar i Sverige. Kamrater, för några år sedan såg vi också hur ett lettiskt byggföretag vägrade teckna kollektivavtal med Byggnads när Vaxholms kommun skulle renovera en skola. Konflikten utmynnade ju, som ni säkert minns, i att Byggnads- och Elektrikerförbundet försatte det lettiska företaget i blockad. Och efter att det lettiska företaget med benäget bistånd från svenskt näringsliv, hör och häpna, stämt fackförbunden, vidtog diverse juridiska turer som slutade med att Byggnads- och elektrikerna dömdes att betala skadestånd till företaget. Domstolen ansåg inte att Byggnads- och elektrikerna hade täckning för att vidta stridsåtgärder, trots att de löner som företaget betalade ut endast uppgick till hälften av vad de skulle betala enligt svenska kollektivavtal. Och det här ledde ju, som ni säkert minns, till att den svenska regeringen ändrade lagstiftningen och införde den så kallade Lex Laval. Nu har FN-organet ILO granskat både domen och Lex Laval. ILO kommer fram till att skadeståndsdomen mot fackförbunden och Lex Laval strider mot konventionerna om att organisera sig och förhandla om kollektivavtal. ILO anser också att den svenska regeringen ska kompensera fackförbunden för skadestånden de tvingas betala, och dessutom uppmanar man regeringen att riva upp Lex Laval. Och därmed, kamrater, så befinner sig Sverige i samma liga som de diktaturer i Centralafrika och Burma som vi själva brukar kritisera. En situation som borde kännas väldigt pinsam för en regering som säger sig värna den svenska modellen och de svenska kollektivavtalen. Men vad blir regeringens svar? Ja, det är mycket talande för en regering som uppenbart ljuger, som uppenbart säger en sak till väljarna men gör något helt annat och som har ett helt annat syfte med sin politik. Arbetsmarknadsministern, moderaten Hillevi Engström, säger att hon och därmed också hela regeringen bara betraktar ILOs förödande kritik som en kommentar. Och vi vet ju vad regeringen vill uppnå. Man vill helt enkelt skapa förutsättningar för att undergräva det som byggt det tidigare svenska välfärdssamhället, nämligen starka fackföreningar med rikstäckande kollektivavtal där de anställda garanteras drägliga levnadsvillkor. Allt prat om arbetslinje handlar egentligen bara om en sak, och det är att återinföra ett daglönarsystem som vi redan en gång själva har kastat på soptippen. Kamrater, vi har alla sett gamla svartvita bilder från 20- och 30-talets Europa där arbetarna köade utanför fabrikerna med kepsen i hand för att försöka få jobb över dagen. Det samhället vill regeringen ha tillbaks. Men nu är kepsen i handen utbytt mot mobilen i handen. För nu ska de arbetssökande inte heller synas. De ska sitta hemma och vänta på att bli uppringda av sina bemanningsarbetsgivare. Men de ska fortfarande tvingas ta jobb på de tider och till de löner som arbetsgivare anser sig vilja betala. Men kongresskamrater, vi glömmer inte hur ett solidariskt samhälle ser ut. Och vi tänker se till att vi åter bygger ett solidaritetens och omtankens Sverige. Och vi kommer inte att ge oss förrän den här regeringen har lämnat kanslihuset. Och vi kommer inte att ge oss förrän vi har en statsminister som heter Stefan Löfven. Livsmedelsarbetareförbundet är en internationell fackförening, och det är vi utifrån ren självbevarelsedrift. De svenska livsmedelsföretagen är idag en del av den globala livsmedelsindustrin på ett sätt som vi inte hade kunnat föreställa oss för 30 år sedan. När jag började jobba på slakteriet 1972 så var den svenska jordbrukskooperationen den allt dominerande spelaren inom livsmedelsproduktion. Vi hade också en jordbruksreglering som bland annat föreskrev en hög självförsörjningsgrad av beredskapsskäl.
Och det här innebar att livsmedelsarbetarnas jobb egentligen aldrig hotades av konkurrens utifrån. Och 1972 så var därför inte mer än 5-10% av medlemmarna i Livs anställda i ett företag utan svenskt ägande. Men idag arbetar mer än 70% av våra medlemmar för ett globalt företag. Och självklart är detta en stor förändring och utmaning för oss. Vi möter nu arbetsgivare som mäter oss utifrån helt andra måttstockar. Vid förhandlingsborden möter vi nu arbetsgivare som har svårt att förstå och acceptera den svenska kollektivavtalsmodellen. Vi möter arbetsgivare som tycker att de svenska arbetsmarknadslagarna bara är till besvär. Och vi möter arbetsgivare som hatar våra möjligheter till sympatiåtgärder för förbund i andra länder. Det här märks naturligt också i vårt dagliga arbete. Inte minst syns det väldigt tydligt när ord plötsligt får en helt annan innebörd. Det är i sig inte speciellt kontroversiella ordet flexibilitet har till exempel fått en helt ny innebörd för svenska löntagare. Enligt Svenska akademins ordlista betyder ordet flexibel böjlig, anpassningsbar och föränderlig. Alltså något som i grunden är ganska positivt. Nu rinner svetten här också, ser ni. Men när vi möts av ordet flexibilitet i förhandlingsbordet så vet vi att synonymerna lika gärna kan vara inhyrd arbetskraft, lönedumpning, sämre arbetstider, lägre OB, lägre övertidsersättningar, ökad stress, mindre inflytande över jobbet och lägre minimilöner. Och i värsta fall så betyder det också flytt av jobb till länder med lägre löner. De här nya synonymerna har också kommit med de globala företagens ökande ägarandel av livsmedelsindustrin. Och låt mig ta några aktuella exempel på arbetsgivare agerar och följderna för våra medlemmar i det nya flexibla Sverige. Och det första jag tänker på är nedläggningen av läkerolfabriken i Gävle. Beslutet om nedläggning kom som en total överraskning och chock för de anställda. När Cloetta fusionerade med den holländska godisjätten Liv så välkomnade de livsklubbarna de nya ägarna. Men 3 veckor efter att affären var klar så tog man beslutet att lägga ner fabriken i Gävle. Wellington i Kubase, som jag vet finns här idag som kongressombud, kallades in till platschefen och fick beskedet på högtalartelefon. Dagen därpå kom en liten delegation med produktionsdirektören i spetsen till Gävle från Holland och meddelade personalen. Stora delar av produktionen flyttas till Slovakien eftersom lönerna där är lägre. Och dessutom har den mottagande fabriken i Slovakien byggts med EU-medel. Livsklubben har naturligtvis förhandlat om bonus till de anställda under uppsägningstiden och efterskydd efter nedläggningen. De har hänvisat till 2 andra stora fabriksnedläggningar i kommunen, Ericsson i Gävle och Stora Enso i Norrsundet. Men Wellington som klubbordförande har fått svaret: glöm allt det där, de pengarna finns inte i vår portfölj. Men några månader senare så är det aktuellt med bonus trots allt. Men inte till de sparkade livsmedelsarbetarna, utan till den person som bär ansvaret för nedläggningen. Bolagets vd Bengt Baron kan då kvittera ut 7,3 miljoner i extra bonus. Inklusive lön kostar han därmed 12,5 miljoner totalt bara under 2012. För de 150 sparkade Cloetta-arbetarna så betyder flexibiliteten alltså att deras jobb försvann till ett låglöneland, medan det för vd:n betydde en rejäl bonus. Det andra exemplet är från ett tidigare gammalt hederligt bondekooperativt företag som förr var en föregångare både när det gällde löner och satsningar på yrkesutbildning och arbetsmiljö. Jag tänker naturligtvis på Scan, som idag inte längre är kooperativt ägt utan ett globalt företag noterat på den finländska börsen. Under ett antal år så har man sagt upp egen personal på anläggningarna i Kristianstad, Skara och Linköping. Och för att vara flexibla i produktionen så har man samtidigt hyrt in personal från utländska bemanningsföretag. Klubbarna har naturligtvis förhandlat och försökt stoppa det här med argumenten att bemanningsföretagen naturligtvis måste vara de som försvinner först när det uppstår arbetsbrist, inte de egna anställda.
Men man har också samtidigt tvingats konstatera att den svenska lagstiftningen ger tyvärr företaget rätt att göra så här. Det som är inhyrda är naturligtvis väldigt svåra att organisera. Inte bara på grund av språksvårigheter utan framförallt på grund av att de är rädda att förlora jobbet och skickas hem om de organiserar sig. Enligt vårt bemanningsavtal så ska de ju ha samma lön som Scans egna anställda. Men det är mycket tveksamt, för att inte säga otroligt, att de i slutändan får det. Vid något tillfälle så har tungan sluntit hos någon inhyrd och man har då pratat om en lön på 1500 euro i månaden. Vilket är ungefär cirka hälften av vad en styckare på Scan ska tjäna. Och åtminstone ett av företagen, bemanningsföretagen, har också undanhållit arbetsgivaravgifter och är idag skyldiga svenska staten 4 miljoner kronor. Detta har varit känt länge, men det ser inte HK Scan som några moraliska betänkligheter att fortsätta anlita dem. Det här hade naturligtvis varit otänkbart i det bondekooperativa Scan. Dåtidens Scan-arbetsgivare satt en ära i att vara en bra arbetsgivare, både när det gäller löner, arbetsmiljöarbete och yrkesutbildning. Men det nya börsnoterade Scan har ändrat fokus. Eller i vart fall fått en helt ny moralisk kompass. Nu tycker till exempel inte Scans personalchef att det är deras problem att de samarbetar med företag som skattefuskar gentemot den svenska staten. Och det var egentligen inte förrän vår skandalkampanj i sociala medier började få uppmärksamhet från omvärlden som man reagerade och åter ville tala med oss. Och naturligtvis var man bekymrade och uttryckte oro över att vår kampanj skulle skada varumärket. Förhållandet att man själv säger upp folk och samarbetar med skattesmitare, det tyckte man i flexibilitetens namn inte ska vara skadligt för varumärket. Men nu ska det i ärlighetens namn också sägas att jag och Scans vd efteråt har tagit i hand på att det här ska ordnas upp. Vi är överens om att bemanningsföretag inte ska användas mer än i undantagsfall, och när de används så ska de arbeta under exakt samma villkor i alla delar som Scans egna anställda. Vi är också överens om att så många som möjligt av de som fått sparken ska få erbjudande om återanställning. Därför sitter nu våra klubbar i förhandlingar om återanställningar och införande av yrkesutbildningar på de olika anläggningarna. Men vår kampanj fortsätter, om än för tillfället lågintensivt, men den kommer att fortsätta tills vi ser att Scan har gjort om och gjort rätt. Och låt mig också redan nu lova livsmedelsföretagen att vi i nästa avtalsrörelse kommer att sätta frågan om trygga anställningar högt på dagordningen. Vi accepterar inte en situation där löntagare som långt och troget tjänat sitt företag plötsligt kan bytas ut mot någon som för tillfället säljer sin arbetskraft billigare. Vi ska ha anställningstryggheten tillbaka. Kamrater, jag sa tidigare att vi är en internationell fackförening och att vi är av självbevarelsedrift. Vi är del av den globala fackliga rörelsen just för att det inte längre räcker till att försvara våra medlemmars intressen här hemma. Om vi på allvar ska kunna skapa bättre villkor och tryggare anställningar för de svenska livsmedelsarbetarna så måste vi också kunna möta de som äger industrin på deras planhalva, eller om ni så vill, vid rätt förhandlingsbord. När det gäller att säkra jobb och anställningstrygghet i Sverige så har vi allt att vinna på samarbete med andra fackföreningar. Vi har fackföreningar jorden runt som organiserar i samma företag och koncerner som vi. Och när frågan om produktionsflyttar och nedläggningar hamnar i det svenska förhandlingssystemet så vet vi alla att det oftast är för sent. Då är besluten redan fattade och de ska bara verkställas. Om vi ska kunna utmana de globala jättarna, kunna göra verklig skillnad och ta matchen vid rätt förhandlingsbord och vid rätt tillfälle så krävs det ett nätverksbyggande som sträcker sig långt utanför landets gränser. Och det krävs att det sker på alla nivåer. Det är inte bara en fråga för förbundsledningen utan även den minsta klubb, även den enskilda medlemmen som är anställd i ett globalt företag måste vara delaktiga och pådrivande.
För en sak kan vi vara klara över. En kränkning av arbetstagares rättigheter i ett land, det sprider sig snart till nästa land. Och det är den lärdomen vi måste dra i den nya globaliserade ekonomin. Ett förlorat avtal eller en förlorad förhandling någonstans i en global livsmedelsjätte är idag en förlust för oss alla. Och Sverige är i det avseendet inte skyddat på något sätt. Vi måste därför bli mer proaktiva och tillsammans med EUL bygga starka, gränslösa nätverk mellan lokala företrädare inom de globala företagen. Och låt mig därför nu avslutningsvis också lova våra internationella kollegor att Livs kommer inte att spara någon möda i det här arbetet. Vi är beredda att satsa mera resurser, både i vårt eget engagemang men också att på olika sätt stärka EULs roll i världen. Ja, kamrater, det här var min kongressinledning och vi är nu redo att lyssna på lite mer musik av Louise Hofsten. And now we have the pleasure of listening to our great General Secretary of IUF, Ron Oswald. Welcome, Ron. The floor is yours. Thank you. A couple of congresses ago, I would have made it down here more quickly, and still had some breath left. Thank you, Hans Olof, President of Livs, and of course also President of the IUF. Friends, comrades, sisters and brothers, and I use the word comrades still rather than colleagues because in my rather limited mind, colleagues are people that you work alongside of in banks and factories, but comrades are people you struggle shoulder to shoulder with, you fight shoulder to shoulder with. And this union, your leaders and you, have always been people we fought shoulder to shoulder with. So, comrades, good morning or good afternoon. Let me first say it is a pleasure and a privilege to be at your Congress. I bring you the support and solidarity of our global membership, the more than 10 million workers represented by our 390 affiliates in 130 countries worldwide. Your Congress takes place at a time when the labour movement everywhere faces a general assault on rights, the right to work, the right to a decent, stable, permanent job, the right to a safe workplace, the right of workers to join unions, the right to basic services like health and education, and for 1 in 7 of the world's population, the basic right to food, nutrition, and life itself. Around the world, in Latin America, the brutal opposition of human rights has returned notably to Honduras and Guatemala. In Asia, despite a welcome ray of hope in Burma, we still must survive an economic development model that serves the rich and denies the full access to rights and dignity to the majority, a system that remains in place today. In Africa, the daily struggle to survive, the fight for the right to food and nutrition remains a scandal, as more than 1 billion people in our world are denied both. In North Africa and the Middle East, we see still unfinished revolutions in a fight for democracy that is just beginning, and ongoing suffering as war again escalates in the region. And in Europe, we see a construction that too often works against the interests of workers as employers exploit all the economic and financial benefits of a borderless Europe, whilst undermining the hopes that many held for a Europe with guaranteed social standards.
And to compound an already challenging situation, we now have the imposition of austerity in its crudest forms across almost all European countries. Austerity that attacks the less wealthy, austerity that destroys lives and attacks the poor, whilst leaving those with wealth to accumulate more and more, built on the sacrifices of working people, sacrifices they are asked to make in order to protect the benefits of the few. Social protections are not only under pressure in Europe, they are being systematically attacked and dismantled, and with that austerity has come a threat to the very democracy that we built and fought for so many years. The Greek people's rights have been significantly compromised as the financial technocrats impose reforms largely in the interests of major financial interests and investors. Public education, health and other public services, which for workers and the poorer parts of our societies represent the only real wealth we can hope to have, are being stripped away whilst the privately wealthy thrive. The tax burden on those least able to pay rises to pay for austerity, whilst the wealthy slide through tax loophole after tax loophole, moving like locusts from one country to another in the name of greed. Whilst the Greek people suffer as they're told they must face huge sacrifices and limits to help to reduce Greek debt, companies like Coca-Cola Hellenic cynically moved their corporate headquarters in November last year from Athens to Switzerland to avoid paying corporate tax. When François Hollande in France proposes to tax the rich, David Cameron invites the wealthy parasites to move to the UK to avoid tax. We've surely come to understand that the social compromise that had been assumed existed in Europe is seriously threatened today. And rightly, workers throughout Europe are taking up that challenge in ongoing actions and increasingly European-wide unity. The European-wide Day of Action last November was widely supported, and actions in Spain, Greece, Italy, Belgium and elsewhere were important elements of resistance. It is surely time for us to build a permanent and even more aggressive fight back in Europe, way beyond the insipid social dialogue that dominates too much of our work today. What form should this fight back take? Clearly, it has to be political, as we fight for governments that will defend working people ahead of the rich and privileged. Governments that will not just promise to do so as they fight to get elected, but will fight to do so after they are elected. And in our workplaces, we must also intensify our efforts to defend decent, permanent work and reverse the trend towards casual, temporary, agency and other forms of precarious work. Precarious workers can rarely access their rights at work, and therefore the growth of these insecure forms of work increases, and that increases the vulnerability of individual workers and weakens the collective voice of workers through their unions. The result is lower wages, poorer working conditions, and less healthy and more dangerous jobs. Collective bargaining is, at the end of the day, for better wages and conditions, and therefore needs to focus on job protection and fighting, as a key part of that, fighting the rise in precarious work. Secondly, we have to hold companies accountable for their investment decisions. Are companies investing in productive ways which will protect and create jobs and care for communities and the environment? Or are they cost-cutting, asset stripping and outsourcing in a frantic effort to meet shareholders' short-term profit expectations and in the process destroying productive enterprises and decent jobs? That, by the way, was a rhetorical question. Thirdly, we must link with workers and their unions across national borders. Transnational companies move capital around the globe,
seeking competitive advantage. So we must defend ourselves by supporting workers everywhere in their fight to access their rights, particularly their right to join a union and to bargain collectively. Against that background, what can we do? Well, simply put, we can fight back. Fight back politically in the wider society and fight back through our unions. Our 26th World Congress theme last May was Organise, Fight and Win. In the IUF, affiliates are working to do just that, building on courageous and often inspirational fighting local memberships and workers. We're getting organised internationally in major companies and sectors, and we are fighting back and we are winning. In Nestlé, the world's largest food company, our members organised internationally behind Indonesian workers who were fired en masse. 4 days after our Congress ended in May last year, Nestlé was forced into an agreement with the IUF at a meeting in London, reinstating all 53 union members who were dismissed, compensating them fully for 8 months without work, and fully restoring their union rights. They now have, those workers now have a 90% union membership. They have a new collective agreement, which for the first time in Indonesia includes wages and wage scales. In Coca-Cola, we got organised internationally to support workers in Pakistan. The entire Coca-Cola Pakistan operation, 6 bottling plants and a major distribution are now unionised in a country where that is far, far from being taken for granted. In Unilever Pakistan, we converted hundreds of workers from daily paid, insecure, poverty jobs, abject poverty jobs, into permanent workers and thus union members. And I want to pause for a moment because maybe in Europe we forget what it's like to have a truly precarious job in abject poverty, to be paid daily if you're lucky, and to be sent home each day without pay if you're not lucky. Those workers, when they secured those jobs through their struggle and through your support and the support of unions around the world, they went back to work with their heads held high, and their families went with them. Their families went to work with them on the first day, because for those families, their lives had been transformed by a decent job and by becoming members as a result of a union. They celebrated going to work that first morning as though their lives had changed because they had. And I can tell you something else that happened. Around 9 months later, because this is what happens when your income suddenly becomes guaranteed and you feel secure, about 9 months later, they had some babies. And some of you might remember the Benetton advert with the little row of babies in nappies sitting in a row from all parts of the world. Well, I have one of those photos because those workers call their babies IUF babies. I feel sorry for the kids. They have to go through life like that. But it is an enormously significant thing. In the USA, we got organised internationally in Danone, the French dairy company, and we were able to ensure management didn't interfere in workers' rights to organise, so that now 5 Danone plants are all unionised, and we did the same in Danone in Australia. In Smithfield Meats in the USA, we got organised, particularly in France and Poland, in support of our affiliate there in the US, the UFCW, and the union succeeded in organising 12,000 new Smithfield workers. In Unilever, as I said, we have organised ourselves internationally to fight the company and have secured thousands now of permanent jobs and union members. And the list goes on, and that list will grow as we put our organised fight and win mandate into practice. And today, we have a new fight. I mentioned earlier North Africa. You'll be aware that in January 2011, the peoples of Tunisia and of Egypt rose up
in a revolution that is yet to be complete, but a revolution against oppressive regimes, a revolution of huge courage. They died, some of those who rose up. They were killed because they fought for fundamental rights and fundamental freedom. There is a company called Mondelez. You may know it best by its old name, Kraft. Mondelez decided, both in Tunisia and Egypt, that people could die for freedom, they could die for rights, they could die for democracy, but not inside Mondelez plants. So when workers in 2012 formed independent unions in those countries, particularly in Egypt, management's response was to fire the leaders. They fired the leaders because they believed in their arrogance that within a US transnational company, the sacrifice of society to build democracy would stop at the gate. We have two of those leaders with us today, and I would like you for a moment to recognize them, Nasri and Hussein, two of the 5 dismissed union leaders in Egypt. They've come with me, and I want to congratulate them for their fight. We have told Mondelez, the former Kraft, we have told them that this will not stand. The IUF will not allow them to halt the revolution in Egypt or Tunisia at the gates of their plant and to tell workers inside those plants, if you want to exercise your human rights to form a union, you will be fired. We've told them not only will we not let them, but frankly, we cannot let them. Because to let them do that goes against everything you stand for, everything LIFT stands for, everything I stand for, and everything the IUF stands for, has stood for, and will always stood for, and that is the exercise of rights in every workplace on this planet. In all these cases, and in many others, we face major companies that in one way or another abuse the rights of our members and our future members. We organised, we fought, and we won access to those rights. We need to do the same even more intensely and effectively in the future. And to do so, we increasingly need to recognise that we cannot, even LIFTs, we cannot do it alone. Today we need each other more than ever before. Your union has always recognised the need for practical and meaningful international solidarity and has always been prepared to back that with concrete action and concrete support. For that I thank you on behalf of our members everywhere around the world. But your members also today need the support of others, and critically, you need us to build a world where rights and decent jobs are the norm and not the exception in a few islands of decency. Leaving a world where a race to the bottom is not only possible, but inevitable, is not something we can afford to hand future generations of workers in Sweden or anywhere else. Your union understands that, as well as any other affiliate in the IUF, and therefore I know you will support our international organised fight and win mandate. But of course, comrades, as you know from your own struggles in Sweden over many years, even if we get organised, we cannot always guarantee that we win. Even if we fight, we cannot always guarantee that we win. But let me close by stating the obvious. If we neither organise nor fight, we can guarantee that we will lose. I wish you a great Congress, a successful Congress. Thanks for your patience with my terrible Swedish, which sounded like English, and for the support that I know our members can count on from LIFT. Thank you very much indeed. Well, you know, Ron have had the job as General Secretary for how many years? 16. 16 years. Travels around the world. He's learned to travel light,
Always have a very small bag. Not completely. And of course, it's useless to give him flour for his speech, because he will just be, oh, flowers, what the hell should I do with those? So the executive committee of Livs decided that we will send a check with Ron on 100,000 Swedish crowns to the IUF. Thank you. Can I say a word? Can I say a word? Thank you. Thank all of you, and thanks as ever to Livs. This contribution, this very, very impressive contribution, I can guarantee you will go now to our Mondelez campaign, because one of the things we told Nestle when we fought for those 53 families was that we will not allow them to do one thing. We will not allow them to starve those families into submission. Our 5 union leaders in Egypt have been without work, without income since last September. I've told Mondelez in the clearest terms that they may fight us and they may win, but as we fight us, they will not win because those 5 families have been forced to give up because they can't feed their kids and they can't feed their families. So this money will go to help us to say to Mondelez, you will never starve those workers out, and frankly, you will never make the IUF go away. Thank you so much.